det är så lätt att säga nej till någonting för att nej, jag törs inte, jag vågar inte. Vi säger det så ofta, många av oss. Men jag tycker man ska försöka undvika att säga, för ibland kan de där chanserna vara värda att ta. Den tar den till någon, man får chans till något nytt eller man upptäcker någonting hos sig själv. Så man ska akta sig för att reflexmässigt säga nej, jag törs inte. Man kan försöka leta efter, vad är det exakt som jag inte törs i det här? Skulle inte du kunna hålla tal när de gifter sig? Alltså jag vågar inte hålla tal. Varför inte det? När man klingar glas och så ställer man sig upp och hälften vet inte vem man är. Men gör inte så då. Be någon annan klinga glas och säga, hej jag är ingen talare men Anders som sitter här är kollega till bruden. Ja det är klart, det, vet, det är sant. Vet, men att stå där själv, men stå inte där själv då. Ni kan ju vara två som håller, det är klart. Det skulle, man kunde vara två ja, men ha en sån lapp, men ha ingen lapp i handen då. Det kan ju, du kan ju fråga dem, det blir roligt med kommunikation. Det är sant, det är skillnad det du säger nu, jag hör det du säger, absolut. Men jag är ju ingen rolig, men var inte rolig då. Eller be någon som är rolig hjälpa dig med, det skulle man kunna göra. Men jag har inte så mycket att säga, det blir så kort. Har du någonsin hört någon varit på ett bröllop och säga allt var bra men talen var för korta? Nej, det är klart. Så tror jag också att det kan vara. Att det liksom, man tar bort, till sist kan man göra och det är viktigt att komma på hur man kan våga göra det fast man inte törs. En sak till ska jag bara berätta som jag tycker är ett bra exempel på hur det kan bli. Jag förstod att man skulle, inför allsångsprogrammet då, så jag tog, inför allt jag har gjort har jag alltid förberett mig mer än man kan ana. Det är pinsamt att erkänna mycket. Jag har förberett mig bara för att verka normalbegåvad. Jag tog regi för hur man går in på en scen inför Eurovision. Jag tog en regissör för att liksom lära mig hur man går utan att se dum i huvudet ut. Sådär. Och vad gör man när man kommer fram till scenen så att man inte ser nervös ut? Och han visade mig att ja, men gör så här och gå in på scenen och så säger du hej, tja. Till några som sitter där, men det sitter ju ingen där. Nej, men det vet ju inte tittarna. Låtsas att du har några kompisar och säger ja, vi hörs sen. Så. Folk kommer tycka, han är, vad cool han är som bara ser den här polaren morsa på honom. Jag ringer sen, jag ska bara hålla ett program för 100 miljoner tittare. titta på den tagningen. Och jag gör verkligen det när jag kommer ut på scenen. Det är 100 miljoner tittare och tittar jag kommer ut på scenen. Tja, så. Och så att folk tror att man är cool. Det finns lösningar för allting. Inför allsång så tog jag danslektioner, det är ju verkligen en överkurs. Men jag tänkte, det kommer vara så mycket musik och så ska jag liksom stå så här. Man bara har liksom lite groovy sådär så kommer folk tycka att det är lite svängig. Och så förstås så tog jag sånglektioner. Massor av sånglektioner. Jag gick hos en sångpedagog, jag övade, stödde så här brrrr, tjå, på och klangen och jag hittade, det blev bättre. Och hon sa, det är jättebra. Du är skön som livet. Det är bra, nu är det klangen, fortsätt. Och jag kände att liksom sången kom till mig och det kändes bra inför första programmet. Och första programmet jag gjorde av Allsång, då sitter hon där, satt hon. Sitter hon och ser, och jag sjunger den här låten som jag inte vågar, men jag sjöng den ändå. Och jag hade tagit sånglektioner och efteråt så kommer hon fram och säger, men Anders, vad du har förbättrat din talröst.